God kväll på er vänner och fiender. Sätt mina AirPods, ser lite trevligare ut. Idag, eller ikväll, är det så här att Cassandra har somnat tidigt. Frans är iväg på träning. Och jag har äntligen chansen att spela in en beauty... Nej. Evening beauty routine. Eller vad säger man? Skincare routine. Ja, ni märker hur ruttig man är på det här. Klockan är 7:30. Så tänkte jag att there is no time as the present. Så, jag tänkte så här att jag hoppar in i duschen, kommer ut och kör face routine. Så, nu har jag duschat och jag har tagit bort sminket. Jag kan visa, jag använder Clinique's Take the Day Off Balm. Det är verkligen min favorit. Så, jag har tagit bort sminket då. Sen i duschen brukar jag ta min Chanel ansiktsskrubb. Men jag tänkte att jag visar den här ute istället. Så, vi kör igång. Så, eftersom att jag har tagit bort sminket. Men jag tycker, alltså, man blir ju aldrig riktigt fri från sminket. Får bara liksom ta bort det. Så vill jag, jag backar lite. Så, gud vad jag säger så här. I huvudet. I alla fall, så vill jag ju självklart rengöra på djupet. Så för att få bort lite mer smink och sådana rester så använder jag Chanel's Lala Anti-Pollution Cleansing Milk. Och jag kör 2 pump. Så. Och så bara duttar jag på först så och sen drar jag och masserar in det så här. För då kommer det alltid lite till liksom. Så. Sen då tar jag en till cotton pad och då kör jag toner. Toner, då får man ju bort det allra sista, men även så öppnar toner upp porerna. Och det gör ju att, att huden tar upp nästa steg mycket lättare, mycket snabbare, effektivare. Och det vill vi ju. Så då tar jag min Chanel Lo. Micellare. Anti-pollution toner. Så ser den ut. Och jag älskar alla Chanels produkters doft. Utom skrubben jag har. Så jag kommer faktiskt prova deras andra skrubb. För de har 2. Sen, ja, så här med tonen. De har 2 skrubbar. Ansiktsskrubbar. Och jag vet inte. Jag vart lite insmickrad i den här. Alltså hon var, hon är jättetrevlig, jättesnäll säljare. Alltså det var inte så, utan mer att jag bara, om jag tar den här, den är ju säkert svin bra, fast att den luktar lite mysk och jag är så himla känslig till dofter, så jag borde ju bara tagit den andra liksom, för jag menar den skrubben är också jättebra. Så, ja. Jag får göra det nästa gång. Hur som helst, så liksom lyser huden. Så, slänger den. Och då är faktiskt mitt nästa steg. Då brukar jag köra en mask. Och jag har den här. Och det är en peel off mask. Men den ska ju vara på i typ 15 minuter. Liksom tills den torkar in. Men då har jag de här Peter Thomas Roth. Och jag fick ett paket med flera sådana här små. Och det är ganska mycket i faktiskt. Och de här har man bara får på 5-10 minuter. Jag kör 5. Den jag kör idag är 24 karat gold mask. Because I'm worth it. Det jag också tycker är väldigt viktigt är att man har rena händer och fingrar innan man börjar med sin kvälls- eller morgonrutin. Jag brukade, det här kanske är sån här som alla bara, ja, men när jag var yngre, då kunde jag liksom ha suttit typ med telefonen eller datan och så bara gick in och började ta bort mitt smink och smacka på saker i ansiktet. Och jag menar, man tar ju med fingrarna i ansiktet och då kommer det massa orenheter in om man håller på så här då, öppnar porerna och tar i ansiktet. Så det är viktigt. Så jag brukar faktiskt tvätta händerna flera gånger när jag håller på med ansiktet. Och jag tycker att det är lite skillnad. Men ja. Kanske bara jag som ser. Den här masken syns knappt faktiskt.
Men, och den här är bra för lifts, revitalizes, firms, brightens, smooth, refreshes. För att jag inte bara ska stå och stirra här nu så brukar jag så här borsta tänderna och skrubba läpparna och lite sånt medans. Så det tänkte jag göra nu med, så att det verkligen blir det jag gör. Så jag tar min tandborste, lite Colgate, och så borstar jag tänderna. Så jag har borstat tänderna, jag har tandtrådat munnen, jag ska köra lite mouthwash. Jag tänker nog att jag faktiskt kör läppskrubben också, bara så den riktigt får arbeta. Jag tar ut håret, jag känner bara att jag... Det var inte bra. Läppskrubb från Lush. Den här heter Bubblegum och yes, bara yes. Det är bubblegum kan man säga. Man vill ju bara äta upp den. Då lägger jag lite vatten på läpparna först bara så det inte är jättefriktion. Nu ska jag bara skölja bort munnen, skrubben och ansiktet. Jag har tagit bort allt det. Då kör jag min Alpha H Liquid Gold på en pad. Och bara smacka på så här. Och den här är ju för att man verkligen ska få djupt moisture när man lägger på sen serum och ansiktsmask. Så då är vi klara med den. Då kliver vi rakt över till serum. Och jag kör Chanel's Hydra Beauty Serum. Ser ut så. Jag lägger alltid en klick på pannan för det känns som att annars försvinner allting i händerna. Jag var hos Chanel Beauty och fick så här ansiktsmask och smink och grejer. Eller ansiktsbehandling och smink och grejer. Och då sa hon att man ska så här nypa lite lätt så här. För då växer liksom cellerna och kollagenet och sånt. Jag vet inte om det funkar. Men vad gör man inte för att vara snygg? Nu vet jag vad jag glömde. Jag glömde ju faktiskt att ta skrubben i ansiktet. Ah, ja. Jag får göra det nästa gång. Jag kan visa hur den ser ut. Den ser ut så här. Chanel. Sublimage. Le Grain de Vanille. Den är liksom så här svart med små pigment i. Den luktar liksom inte gott. Det är liksom det som är kruxet. Sist men inte minst. Min ansiktskräm. Chanel Hydra Beauty Cream. Och i Chanel så krämer och skrubb och allting, då får man med små så här saker att ta med för att man inte ska vara i och doppa fingrarna och liksom göra det äckligt och smutsigt där i. Och men nu hade min kräm kommit så långt ner ändå. Och då slängde jag faktiskt den. De är lite jobbiga. Så jag tar alltid med fingret ändå. Så. Mm. Alltså älskar. Älskar att lägga smink. Men vilken känsla det är att ta bort det igen. Sista steget då. Läppar. Vaselin. Bara gammal hederlig vaselin. Smacka på. Och det här brukar jag har såna här överallt. Jag har det i väskan, jag har det på jobbet, jag har det i sängbordet, i vardagsrummet, jag har det i toan, alltså i vagnen. Jag har dem överallt. Och nu står jag och tänker om det är allt. Och det tror jag faktiskt. För det här var faktiskt bara face, night, beauty, routine. Så det är väldigt stora drag vad jag gör med fejan och sånt. Har jag finnar, som jag har nu i och för sig, kan jag lika gärna lägga på, men... Då kör jag Mario Badescu. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera och gilla den här videon. Så ses vi nästa.